Det blev liksom ingen kålrot för mig i år. Alla plantor som jag hade blev såna här, gick i blom. Och den här tiden på året nu när vi kommer in i augusti, snart mitten av månaden, så präglas den väldigt mycket av att röja. Samtidigt som jag också skördar och försöker få ut nytt i landen och sådär. Men just att ta bort saker tycker jag är så himla härligt. Behöver man inte stå och glo på de här grejerna som man inte är nöjd med. Och en blommande kålrot kan ju vara fin och bra för pollinatörer och sånt där, men jag vill nog gärna använda platsen till annat. Hej. Många av er som följer Skillnadens vill gärna ha tips på vad man kan göra i trädgården i augusti. Och i de här AI-tiderna, när alla svar som ni önskar egentligen finns i olika chattbottar, så vill jag ändå ta tillfället i akt och tipsa om att gå in med jämna mellanrum och kolla på www.sarabackmo.se, för det är lite annat att följa en riktig odlare. Och om du letar dig tillbaka i rubriken som heter blogg, så kan du välja år för år och månad för månad. Och då kan du till exempel klicka in dig på augusti 2023. Vad gjorde Sara då? Och så kan du få en himla massa bra tips om sådder och hur man kan förbereda sina land eller göra nya land och sånt där. Väldigt, väldigt praktiskt. Så, tack för det, kålroten. När jag var helt ny med min köksträdgård där 2011, då kommer jag ihåg att jag stod inne i huset och tittade ut på den här helt nya och tomma odlingsytan och kliade mig i huvudet och bara, hur ska jag klara av att hitta gödsel till allt detta? Och sen gick det några säsonger och då var det istället på sommaren som jag tittade ut och kände så här, men gud, hur ska jag klara av att ta hand om alla växtdelar som vi inte äter upp? Så det är så här olika perspektiv på den här platsen, och vid olika tidpunkter så grunnar man över olika saker. Och jag tycker fortfarande att den här frågan om att ta hand om allt skräp, alltså växtdelarna, är kanske en av de mest relevanta frågorna när man har en odling. Lite grann oavsett hur odlingen ser ut egentligen. Så jag komposterar. Det är ett sätt att ta hand om alla de här växtdelarna som blir. Och min köksträdgård, den är ju ganska stor, så jag odlar ju 400-500 kvadratmeter och så lite tunnelväxthus och sånt. Man behöver liksom inte ha en stor köksträdgård för att det ändå ska bli ganska mycket material som man måste ta hand om, eller hur? Och ibland kan jag tycka att när vi pratar om köksträdgårdsodling och kompost och sådär, så är det så himla mycket fokus på att vi ska få jord, att vi ska få näring till våra jordar och sånt. Men en del i det här tycker jag handlar ju jättemycket om också att hitta ett bra arbetsflöde. Alltså att kunna ta hand om de här grejerna så att man blir av med skiten. Så lite grann det tycker jag att kompostering handlar om för mig. Att faktiskt härbärgera saker som jag inte vill ha längre i landet och också då kunna dra nytta av det på något jädra vänster. Och därför har jag ju då väldigt många komposter i min köksträdgård. Men jag komposterar också på andra sätt än just i komposter. Jag har totalt 6 kompostplatser här ute i köksträdgården. Och de räcker ändå inte till för den här trädgården. Det är ju inte bara odlingen som genererar material, det är också hela tomten i övrigt som ska skötas och som producerar löv och grenar och gräsklipp och allt möjligt. Ett problem för mig är att jag i och med odlingen producerar mer jord än jag kan ta hand om. Det är ju ett lyxproblem, men som då kan vara ett problem. Förutom att jag komposterar och på det sättet får jord, så använder jag också mycket växtmaterial i täckodlingen. Och det bygger på så himla mycket jord att jag emellanåt måste gräva bort jord för att det blir opraktiskt att ha så mycket. Och det hade man ju inte alls tänkt på där i början. Nu ska jag visa 3 smarta sätt som jag komposterar på här i min köksträdgård.
Det här tycker jag är ett sånt himla kul sätt att kompostera. Och som inte är egentligen så här gängse kompost. Vanligtvis när vi läser om komposter så ska de ju vara i liksom ytterkanten av trädgården och gärna någonstans där man inte tittar på dem och så. Jag tycker komposterna förtjänar en jättefin plats i trädgården för de har en sån himla viktig funktion. Och i princip alla mina komposter som jag har är sådana som jag odlar på. Och det vill jag uppmana dig till. Alltså när du gör en sån här himla fin hög som håller fukten bra i och med nedbrytningsprocessen och massa näring som utvinns liksom från alla de här växtskräpdelarna, så måste vi också dra nytta av dem. Och det gör vi genom att odla på dem. Så det här är en låda som jag har byggt av spillvirke. Det skulle lika gärna kunna vara ett gäng pallkragar som står på höjden. I botten har jag väl kartong, markduk eller någonting sånt där för att hindra lite grann att ogräs och sånt växer upp om det är något som är riktigt invasivt. Jag har ju en del fräken och sånt som kommer in från åkern eller från hagen här intill. Och sen har jag bara dundrat i mängder med växtmaterial här. Och först fyllt upp den ena bingen, för det är nämligen delat i två. Så det är två mindre lådor kan man säga som sitter ihop. Först fyllt upp den ena, när den är full börjat på den andra. Och när den här sen är full så har jag flyttat över en del jord från första bingen. Ni vet som man håller på, som ett litet pussel. Och så fort egentligen som det finns material nog i de här som växter kan växa i så har jag planterat saker. Och det tycker jag att man ska göra med sina komposter och odla på dem. Och det behöver inte vara ett kompostmaterial som har hunnit att bli en färdig jord för att man ska kunna odla i dem, utan här där krassen och pumporna växer där, här var det ju bara liksom massa växtdelar som låg i början av sommaren. Sen har jag bara lagt på lite gräsklipp och sånt ovanpå och skuffat undan materialet, petat ner mina plantor och sen tryckt till ordentligt så att det står stadigt. Och inte vattnat i princip någonting alls. Och sommaren har ju bitvis varit ganska torr, men ni ser så fint det växer. Så det här tycker jag att man ska ta efter, att göra en kompost, placera den någonstans där det kan växa bra, där det är soligt och där växter generellt tycker om att växa, och sen odla på komposten. Alltså inte bara låta den stå och producera jord, odla på den under tiden som den processen sker. Det tycker jag är viktigt. Får man ju också en bonusyta som är både fin och praktisk. Kolla så fantastiskt! 2 stycken marmande, den franska stora härliga tomaten som växer där det bara var presenning och ett ogräskaos för så kort sedan. Alltså jag är så glad över den här platsen. Och som du ser här så den här platsen kommer ju generera mängder med växtmaterial, förutsatt att jag inte drabbas av någon potatisbladmög eller någonting sånt där annat, så är ju allt det här är ju växtmaterial som blir en resurs till odlingen i form av ny jord, näringsrik jord som kommer växterna till nytta liksom nästa år. Och det måste man ju ta hand om på ett klokt och bra sätt. Och förutom att kompostera en del av materialet så har jag en liten grej för mig som jag gärna vill tipsa om. Och i slutet av sommaren så brukar jag utse en eller flera bäddar där jag skördar slut saker och som så småningom kommer att vara liksom tomma. Och om man väljer ut 1 eller 2 sådana bäddar så kan man istället för att lägga material på komposten lägga växtmaterial ovanpå de här växtplatserna så att man bygger upp en täckodling med det här materialet som annars skulle hamna på komposten. Och då behöver man liksom inte anstränga sig med att hålla på och vända, flytta saker till och från komposten, utan allt material det läggs rakt på jorden och blir liksom direkt mat till maskar och mikroorganismer på jorden. Och det finns studier som visar att istället för att gå omvägen om komposten och låta allt det här härliga näringsmässiga komma liksom till nytta i bara komposten,
så fyller det en väldigt stor funktion för jorden. Alla de små processerna liksom när de här mikroorganismerna synkar med varandra. När det görs rakt på jorden. Och det är ju det som täckodlingen är en sån himla fin grej med. Så det vurmar jag väldigt mycket för. Och också för att det här med att lägga material rakt på jorden gör ju också att jag behöver arbeta mycket mindre. Särskilt om jag kan kombinera det här med att alla de här delarna som växer här till exempel, när jag skördar bort dem, då kanske det är just precis här som de sakerna hamnar. Istället för att jag ska lasta det på skottkärran, köra iväg det till en annan del av tomten, processa det i en kompost och sen köra det tillbaka det till landen. Det blir så många olika vändor. Så alltså lägger jag bort mitt växtmaterial till en plats där jag har utsett att det funkar. Och sen så bara lägger jag materialet där. Det kan vara grova delar som tomatsaker och det kan vara solrosstockar och kålstockar och allt möjligt. Sen anpassar jag ju vad jag ska odla då i den bädden. Och i en bädd jag har väldigt många grova saker från föregående år så kanske jag använder lite stora plantor som kan konkurrera med det där och inte ta skada. Mer än material som kommer från mindre bladdelar som rödbetsblasten här till exempel. Den förmultnar ju jättefort och blir alldeles sladdrig och är väldigt lätt liksom för växter då. Och bo tillsammans med. Så de är ju inga problem då. Och så kan man lägga, om man tycker att det ser lite skräpigt ut med så här mycket växtmaterial. En del tycker ju konstigt nog det. Eller det kanske mest är odlarnas partners som tycker att det ser lite ovårdat ut. Då kan man ju lägga lite gräsklipp eller löv eller halm eller någonting ovanpå så ser det jätteprydligt ut sen. Så att direkt använda växtmaterialet som täckmaterial i landen, det tycker jag är jättebra. Och det är därför som jag håller på och rensar nu och tar bort grejer som jag inte vill ha och ogräs och sånt. För det är väldigt bra att rensa bort det innan man sätter igång och lägger på växtmaterial ovanpå. Och när jag har grejat nu i den här delen av köksträdgården så har jag ju gjort skillnad kan man säga på det farliga materialet som innehåller massa rötter som jag inte vill ska rota sig och också sånt som kan fröja av sig. Så det hamnar liksom i en annan komposthög. Medan gamla kolplantor och alltså växtmaterial som inte gör någon skada kan återgå direkt till landen. Och sen växer det så här fint. Kan man se fram emot många fina tomater nästa år. Jag kan ju passa på att visa när jag ändå har en så här fin hög. Så i den här högen har jag bara lagt blad. Men det är liksom inga ogräs egentligen som kan fröja av sig och så. Och så brukar jag göra att jag rensar eller drar bort saker som jag inte längre vill ha. Så kan jag lägga det i en provisorisk hög till dess att jag har en plats som jag kan använda det på. Och det gör ju ingenting om det ligger här och blir lite sladdrigt och så. Här har jag börjat lägga på gräsklipp alldeles vid gången. Så att då känns det ju naturligt kanske att bygga upp den här lilla kanten just mot gången. Så jag bara lägger det så här ovanpå. Och här blir ju liksom en världens fest med små insekter och om några veckor när man kommer hit och lyfter på det så är det så mycket mask. Och här funkar det att använda allt möjligt material. Så om, vad ska jag tippa, 2 veckor, 3 veckor, då är ju liksom hela den här ytan alldeles full med sånt här växtmaterial. Och lättast tycker jag det är att man utser liksom en plats som jag sa, 1-2 områden eller 1-2 land eller 1-2 pallkragar som man fokuserar sitt växtmaterial på så att det inte blir ja, nu blev det så här och så jobbar jag lite här men så blir det inte det klart för då blir det svårare i odlingen senare. Så på med mängder med material på ett och samma område så kommer det bli jättebra. Och jag tycker det här är vackert.
ska vi se. Det här är ju 2 stycken korgar med det som vi kan kalla för det farliga materialet då. Det är ju inte farligt överhuvudtaget, det är bara det att det innehåller en hel del rötter till ogräs som kan slå rot och innehåller också grejer som kan fröja av sig. Och det vill jag då inte använda just i täckmaterialet utan vill använda det på annat sätt, och jag lägger det heller inte helst i vanliga komposten då. Det finns jättemånga olika sätt att ta hand om det där faktiskt. Det som jag gör just nu, det är att jag lägger allting ovanpå min jordkällare. Och det är för att bygga på ett jordlager som ska isolera jordkällaren lite bättre än vad den är isolerad nu. Så det är ett projekt som jag har, men innan jag började med det så använder jag gärna ogräs och gör ogräsvatten. Och det har jag ju visat i en tidigare video hur jag gör också. Och ett annat fiffigt sätt är att bygga ungefär som komposter med ogräs. Där man varvar ogräs med till exempel tidning eller kartong och sen toppar med ett lager ordentlig jord. Och i den där syrefattiga miljön som det blir i en hög sån här med hårt packat material, ogräs, så kommer det att komposteras förr eller senare. Så att flertalet av mina odlingsbäddar, bland annat den långa bädden närmast växthuset, den är gjord faktiskt bara med ogräs. Och jag har flera av mina pallkragar här i landet är också byggda bara med ogräs. Så man kan använda det på en mängd olika sätt, men då vill jag ha det just i en låda där jag inte liksom tömmer ur jorden så frekvent, utan då är jorden där i. För i samma sekund som man börjar att mojsa och grejsa med den där jorden och exponera den för syre och det blir väldigt sådär, då kommer alla de här ogräsfröna att gro. Så att jag försöker hålla dem lite lugna där i jorden istället. Men ogräs är en jättefin resurs faktiskt i trädgården också. Man kan använda på många spännande och roliga sätt. Och sen kommer ju då detta med kökskomposten in som en väldigt naturlig del. Särskilt när jag har skördat de här tomaterna. Vi äter ju så vansinnigt mycket mat från trädgården. Alltså det blir så otroligt mycket kompost från all den här maten. Alltså man skalar grejer, man får med sig lite blad extra och alltså det blir, på sommaren så är det jättemycket kompost verkligen från köket. Vi försöker vara kloka och hålla nere matsvinnet på en mängd olika sätt, men vissa saker åker ner i komposten och så är det bara. Och jag komposterar sedan 10 år tillbaka med bokashi. Och många av er som kikar har hört talas om det här. Några av er kanske inte. Men bokashi är alltså ett sätt att ta hand om sin kökskompost på ett sätt som mer liknar en mjölksyreprocess kan man säga, än en vanlig kompostering ute i trädgården. Och bokashi-komposten gör jag av olika anledningar. Dels så blir det ju förbannat fin jord och också tycker jag väldigt mycket om det här med att jag kan punktgödsla så fint med bokashi. Och tillbaka igen till arbetssättet som jag nämnde där i början, att det är så viktigt för mig att hitta bra och smarta sätt att jobba och hitta system för hur man jobbar i köksträdgården. Och bokashi-komposten är outstanding på alla de här olika sätten. Den är fantastisk. Och det bygger helt enkelt på att jag har hinkar med tätslutande lock. Det finns många olika varianter. Det här är en lite mindre hink. Och det är en kranhink så att den har som ett litet, vad ska man säga, som en litet durkslag liksom nästan i botten på hinken som separerar vätska från komposten, och sen så ligger liksom hela kompostmaterialet över, och från den här kranen så kan man sen tömma ur en del av den här extra vätskan som blir. I den här hinken så varvas kompostmaterial från köket med ett bokashi-strö. Och detta är ett vetekli som är preppat med en viss typ av mikroorganismer kan man säga, eller bakterier som brukar kallas för EM, effektiva mikroorganismer. Och jag ska vara helt transparent också och säga att det här är en produkt som jag säljer i min webbutik. Är det någon som är nyfiken så får ni gärna kika. Och jag säljer det ströet som är gjort av bokashi.se som är svensktillverkat. Det är det enda bokashi-ströet i Sverige just nu som är svensktillverkat. Annat är importerat. Så man varvar hushållskomposten med det här ströet i hinken. Noga med att det är ett lock på. När hinken är full så ställs den åt sidan i rumstemperatur 2 veckor ungefär, och under den tiden så spjälkas materialet, heter det, och det betyder att det
förbereds för nedbrytning med de här effektiva mikroorganismerna. Lång process. Och efter 2 veckor så tar man sin hink, häller ut innehållet i en håla i jorden som man har grävt. Man kan göra på en mängd olika sätt, men det är i korthet. Föser för jorden och sen kan man odla på toppen under tiden som det här materialet återgår till jorden och blir ny jord. Och när jorden är sommarvarm som den är nu så tar den här processen någonstans mellan 2 och 5 veckor kanske innan det här kompostmaterialet har blivit ny jord. Och det är ett jättefint sätt att kompostera. Jag älskar detta. Det har underlättat något otroligt faktiskt i min odling. Och nu när vi är i en tid av året när vi håller på att förbereda lite grann inför hösten, vi ska sätta vitlök till exempel. Perfekt att kunna gräva ner lite hinkar med bokashi-kompost, punktgödsla just precis där vi ska ha den näringskrävande vitlöken. Och så jobbar man sig vidare. Så många av de här ytorna med odlingsramar och sånt, så kan det vara så att jag skördar slut alla de här grejerna och sen innan jag ska sätta något nytt gräver ner 4 hinkar med bokashi eller sådär. Toppen. Och det här finns det jättemycket skrivet om och jag har gjort flera videor om bokashi-kompost, så det är bara att söka här på Youtube eller på sarabackmo.se så får ni mer inspiration där. Så bra! Att kompostera är så förbaskat kul. Alltså det är lätt att gå upp i det här, 110%. När min köksträdgård var helt ny där 2011 så alltså jag blev ju helt tokig. Jag gjorde stora system med stora bingar och jag hämtade kompost liksom överallt. Man måste ha kompost och måste ha jord. Och det är ju så roligt att följa processen. Och jag kan fortfarande idag tycka att det är så häftigt där man lägger någonting i en hög som kommer från trädgården och så går man dit några veckor senare så bara har det hänt en massa saker med det. I en av mina böcker så har vi faktiskt som kapitelstart bilder på just en kompost som vi har följt tror jag under 8 eller 12 månader och den processen. It's amazing. Så jag tycker det är fantastiskt, men jag vill så här på slutet också skicka med en liten ett litet ödmjukt medskick. Att det finns ju tider i livet när det är tungt och svårt och jobbigt att ta hand om allt det här växtmaterialet som en trädgård ger. Och då tycker jag inte att man ska vara dum och lite sådär nästan rigid hålla fast vid någonting bara för att man vet att det är just det rätta och så brukar man göra. Det finns ju faktiskt system där kommuner tillhandahåller trädgårdskomposttunnor eller att man kan åka iväg till återvinningscentralen med delar och sånt där. Gör det om det behövs. Det tycker jag är klokt och istället kunna lägga den tid och kraft och energi som man har på att faktiskt odla. Och så kan man ju kompostera litet. Det behöver inte bli så där jättestort och väldigt. Det som jag står vid nu är en av de här lite större och väldiga komposterna i min trädgård. Och det är alltså 2 stycken klassiska kompostnät som är ihopfogade till 2 stora bingar. Det har tagit lite tid att fylla. Nu är de knöfulla och nästa år så måste jag ju tömma de här och det kommer ta tid alltså att langa ut det här. Och var ska det vara? Men det blir roligt att få fylla upp igen faktiskt. Det är olika sorters pumpor som växer här och jag berättade ju förra gången om bevattningen som jag är så glad över att jag har för det växer jättefint i de här komposterna också. Vi har haft en musfamilj som har bott här. Katterna har tagit jättemånga möss och det får man också räkna med när man har en kompost. Men så länge det bara är möss så är jag jätteglad. Nästa vecka i Skillnadens trädgård, då ska vi ut och spana efter odlingsplatser som ska användas under senare delen av året och början av nästa år. Vi ska börja förbereda lite grann för vinterodling. Tycker jag själv är jättespännande. Vi ses under tiden under veckan fram till dess på www.sarabackmo.se. Tack för idag. Ta hand om er och kompostera mer. Hej då!